Jag kan inte få en advokat. Jag är en advokat som räddar ditt liv. Du vet allt om rättssystemet i Sverige och Danmark. Och jag har brug för någon som kan arbeta på bägge sidor av sundet. Alltså, vad säger du? Jan och Marco ringde. Han ville träffa dig med. Foster är hemma adoption efter att våra föräldrar sprängdes i bitar. Det är Frank Norling. Det är en av mina gamla klienter. Thomas Waldman. Det var han som satte bomben upp under bilen. Med sin egen hand. Trevligt. I lige måde. Det er nogle beskidte jobs i de sidste 10 år eller mere. Det er han mellem mænd og store mænd til. Han arbejder med narko og økonomisk kriminalitet. Frankie, godt du kom. Inden forretninger, de har været ret gode for bureauet. Martin vil gerne have en advokat, der er lojal. For kreativ. Og for en af de to er du. Nu måtte vi vise, at Waldman er koblet til knarkaffærerne. Jag håller kontakt med dem här. Minimera risken att du och jag kopplas ihop. Ingen får veta att du och jag är syskon. För mig har det här aldrig tagit slut. Förstår du det? Gå vidare med ditt liv. Som du har gjort då, eller? Jag måste få veta vad det var som hände. Vi passar riktigt gott på våra klienter. Och hvis vi kan hjälpa, så bör vi göra. Jag tänkte att be dig om en liten tjänst. Du förstår hur olämpligt det är, älskling. Du låner advokat. Er du sikker på, at det er den her slags karriere, du gerne vil have? Et gjengkrig kommer tvinga ut Waldman. Tror du, jeg er idiot, mand? Hva? Skal jeg fortælle dig en ting, det stopper lige nu. Vilken normal mamma som helst hade sagt, jeg tänker prioritera mitt barn! Sabba inte ditt äktenskap för min skull. Jag är inte bra på vardag. Jag är bra på besöksrum. Du är min advokat, förstår du det? Tingsrätten. Om det går att vinna. Vad fan skrattar, Marcus? Så vinner jag.